Här var mysigt det. Lite för mycket fåglar här för min smak. Kolla på asen. Jon har så länge vi känt honom haft fågelfobi. Kanske har något hemskt minne av fåglar från sin barndom. Eller kanske beror det på något helt annat. Oavsett vart fobin kommer ifrån så blev det inte direkt bättre av att han under förra årets fjällresa blev attackerad av ett gäng häckande tärnor. Blev attackerad av tärnor? Hatar fåglar! Hej! Ni förstår! Gå! Spring! Ja, den där incidenten med tärnorna lämnade djupa spår i själen på Jone. Men vi har lovat att vi kommer hjälpa honom att bearbeta det trauma som han sedan den där dagen på fjället ständigt bär med sig genom livet. Oh, my God.